Men då jobbar jag som passagerare. Då jobbar jag som Hur gamla är de här grabbarna? 14 år. 14? Fyller de 14 i år? 14 i år? Come on.
Oh!
Lite rutin.
Niklas, det är ett lag av den här kylen. Jag stannar hem. Jag stannar hem. Elias. Hey, you said.
Kom här! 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 Kom Okay.
Long!
Thank you.
lite Yeah.
när det där var över, när man kom hem, det var så länge det är. Om, så är det. Jag var inte bak i sådana där. Vad sa du? Man hade inte riktigt för dig, men då var det bra. Nej, det är så bra. Kille, kan du franska? Ja, kan du franska? Stör, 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 stör! Jag lyckas alls hänga efter idag. Jag har lagt det. Hängå, hängå, hängå! Nu får du dö! Nu blir det ingen alkohol för min del. Pappa, det är brorsan hade ju så chef med sig vila. Men han får upp att den här hela tiden. Snälla, jag filmar dig. Selamun aleyküm.
Nie, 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 nie
Thank you.
Ja,
Släpp David!
Thank you.